Måndag och idag ska vi lära oss hur vi placerar 1 miljon kronor just nu och varför. Alltså allt ni kan önska er av decembers första handelsdag. Varmt välkommen till Börslunch. Roligt att ha med sig två återkommande gäster. Marie Giertz, förstås prisad förvaltare som lämnade Kåpan tidigare i år, och Erik Nilsson på Lannebo, som lämnade Öhman eller merchades in i Lannebo får vi säga. Jag tänkte vi ska börja, det är den 1 december så siffran 1 får stå i fokus. 1 miljon kronor ska allokeras. Hur? Oj, 1 miljon kronor och man vet inte riktigt på vilken sikt. Men jag brukar vara den där eviga optimisten, makroekonom som jag är. Och brukar man ha lite grann av det ena och det andra. Men jag skulle nog säga att jag tycker att det ser relativt bra ut. Det finns mycket orosmoment där ute och man kan tycka att värderingen är ansträngd. Men jag skulle nog lägga mina pengar i 50% global aktiefond. Jag skulle nog ha just nu lite mera i Sverige som en också jämvikt mot tech som du får i globala fonden. Så kanske 30% i en svensk aktiefond. Och sen skulle jag lägga lite grann i cash och då skulle jag nog ha bankkonto idag. Jag tycker att räntorna har kommit ner och det finns lite risker på uppsidan och kreditspreadar är ganska hopträngda. Och sen kanske någon krydda i något småbolag som har gått väldigt svagt och som kanske finns någon revival här så småningom. Mycket att prata om och mycket att återkomma till. En spännande mix tycker jag. Dina tankar? Landar nog hyggligt likt. Kanske inte så konstigt om man jobbar med sånt här båda två. Men möjligen att ha arbetshästen som globala aktier och gärna med lutning åt hälsovård. Tycker jag är en bra stabila vinster över tid. Sen så behöver vi ha lite spets på den där och då tycker jag att svenska cykliska småbolag intressanta, framförallt om vi får rätt i vår makroutsaga för nästa år. Men man får ju också vara ödmjuk att man kan ju också ha fel, det händer ju ibland. Och så därför så är det någon form av airbag i form av företagsobligationer, alltså med kort räntebindningstid, eller till och med ännu säkrare med statsobligationer med kort räntebindningstid. Jag ser fram emot att höra mer om förklaringen bakom det här. Men vi återkommer till det. Vi noterar att börserna är ner lite idag. Men du nämnde hälsovård. Hälsovård är ändå en sektor som har gått rätt bra senaste tiden. Studsats ganska ordentligt. Jag tänker att vi ska kika på en bild som visar vad är det som gått bra i november och inte. Silver, guld och sen så har Portugal gått dåligt. Jag har ingen aning om varför, men jag ska ta reda på det. Brasilien gått bra också. Någon reflektion kring det här och till börshumöret, Marie? Nej, men jag tycker att det har ju varit efter det här rally som vi såg så har det varit lite mer osäkerhet just nu kring vart vi är på väg härifrån. Många diskussioner kring värdering, förstås geopolitiken och vilka räntesänkningar eller hur tillväxten kommer att se ut. Så att vi står lite i ett vägskäl och då får man räkna med lite volatilitet. Så att det slutade ändå bra och förra veckan gick det, kanske börja lite trevande igen. Vi har en del viktiga möten framför oss här som kan ju stöka till det hela. Fed-mötet tänker framförallt på då. För det är egentligen inte helt självklart att det ska vara en räntesänkning som det plötsligt har skiftat ganska kraftigt kring det. Men kommer inte en räntesänkning, då får jag nog ta tillbaka lite av den här optimismen. I alla fall kortsiktigt. Sen är jag fortfarande lite optimistisk på lite längre sikt. Flika in där. På vinnare och förlorare tänkte du? Ja, eller jag tänkte på Fed. Jag tyckte det var intressant. Nej, men jag håller med om att Fed-sänkningen, man behöver nog ha den där lilla moroten framme. Så att om de rycker bort den någon anledning, men då kommer vi nog få en annan dynamik i december. Men annars så är det ju upplagt för att det ska bli en stark avslutning på året utifrån att vi hade lite stök i Mag 7 som har varit har väl fortfarande ledarskapet i den här börsuppgången, men att vi fick lite sättning där och så nu börjar förhoppningarna igen komma på räntesänkningar. Det kan vara den här impulsen som kan driva börserna som helhet vidare.
December brukar vara starkt historiskt, men det här har andra sidan varit ett år som har avvikit lite grann från gamla säsongsmönster. Notera att bitcoin var ner kraftigt i morse. Är det här en värdefull indikator? Är det något du liksom tittar på även om du inte investerar i det? Tycker du att det ger någon sentimentskänsla? Nej, jag brukar inte titta på bitcoin. Jag har svårt att utvärdera. Det brukar ju vara risk på, risk av, men det har inte riktigt stämt här sista tiden, noterade jag i alla fall. Nej. Om man tittade med både mot VIX men också mot till exempel Nasdaq i USA med lite growth och tillväxttrender, så brukar vara lite mer en riskaptitindikator också. Så har det divergerat nu, så att jag vet inte riktigt vad det är som driver bitcoin. Det är inte min hemmabana. Ja, nej men bitcoin är ju svåranalyserat, men jag brukar ändå se det som någon form av riskindikator. Så att, och det återspeglar väl att alltså att de går hand i hand då, när Mag 7 gick svagt förra månaden, och även bitcoin. Jag tror att de går lite hand i hand. Sen då att vi har ju fått lite rekyl uppåt på Mag 7, men inte i bitcoin. Där vågar inte jag dra någon slutsats om det då är ekvivalent med att det är ett köpläge i bitcoin. Så att jag har det mer som en... Det är det väl alltid, tänkte jag säga. Ja, exakt. Det beror väl på vem du frågar. Ja. skulle jag också säga. Russell 2000 gick ju väldigt bra i förra veckan och studsade ordentligt, över 8%. Så att jag tycker också är fascinerande att de här sammanhangen inte hänger ihop. Studsar gör även Corem idag, som förlänger ett hyresavtal med Ericsson då i Kista. Och aktien den stiger 4%. Det är väl en lättnadens suck, eftersom att det har varit lite riskabelt, tänker jag, kring i Kista tidigare. Sen så har vi försvarssektorn som går ner idag efter att det pågår samtal om fred under helgen. Går ner då igen på fredssamtal, kan vi säga. Erik, några tankar om vinnare och förlorare på fredsplaner? Ja, men det är jättesvårt att göra en utsaga om det här verkligen kommer leda till, liksom, är det nu vi får den här dealen eller inte. Men jag tror ändå att man ska ha de här tankarna i bakhuvudet när det... Liksom, det är en sak det som kommer ut i media, vad är det som pratar, men uppenbarligen så förs det ju väldigt mycket samtal, så att det skulle mycket väl kunna komma någonting där då. Sen hur den freden ser ut kommer ju styra väldigt mycket om vad det blir för konsekvenser, men om någon form av den här dealen leder till minskade sanktioner mot Ryssland, ja men då kommer ju förmodligen energipriser gå ner, kommer vara stimulativt för Tyskland som har kämpat på med sin industrisektor. Men svensk verkstad skulle ju generellt sett gå bra i en sån uppgörelse, för att det finns ju herrans massa att göra i Ukraina. Så att det är väl, finns många delar man kan plocka upp i ett sånt läge. Hoppas att verkstaden blir vinnare. Från försvar ska vi gå vidare till flyg. Air France KLM är en av dagens vinnare, upp över 7% på en färsk rekommendation. Samtidigt backar Airbus, som har problem, jag uttalar lite franskt där, har problem med kosmiska stormar. Solstrålen kan nämligen påverka mjukvara som behöver uppdateras, och sånt kostar pengar. Apropå politik, vi nämnde Fed. Trump har sagt att han nu valt Fed-chef. Däremot vet vi inte vem eller när det kommer berättas exakt vad vederbörande heter. Men enligt amerikansk media så är Kevin Hassett den som has it, om ordvitsen ursäktas. Säkringen i december är ju säker. Att Japan ska höja däremot i december verkar ha tyngt japanska börser under natten. Vi har en bild som visar på politisk risk. Jag tycker liksom nyhetsflödet fortsatt känns som väldigt Trump-dominerat och väldigt skakigt. Här ser vi VIX i rosa och politisk osäkerhet i rött, och den har trendat ner ganska mycket. Ja, man ser ju ganska tydligt här varför vi har haft en rekyl på börsen och att det ser bra ut och så. Det är väl det som är det här skräckindexet då, kan man få kalla det för politisk risk, som var där i samband med april, Liberation Day. Tidigare kriser, om man går, det är ju ganska lång historik det här, så är det ju mera i finansiell sektor, inte lika mycket att det är det politiska spektrat som har varit det som har drivit börser och liknande. Och det är ju det som är skillnaden nu då, det här året. Men det är ju ganska kraftig rekyl ner. Så att det är väl någonting som också en förklaring till bakomliggande att det har vänt tillbaka och varit stark börs. Jag tycker också att siffrorna som bolagen har presterat under den här turbulenta perioden visar ju också, i kombination med det här, känns ju verkligen som en bra, stark börsdrivare. Ja, och många farhågor kanske inte har besannats heller.
risker med tullar och så vidare som vi satt och oroade oss för ganska mycket här i början av Jag och april. Gabriel som satt och skrek att allt skulle gå åt fanders. Det gjorde alla makroekonomer också. Det var ett gott sällskap i vår felaktiga analys. Nya avsnitt av Börsens varje dag. Ändrade prognoser. Volvo Cars går starkt på börsen, i alla fall inledningsvis efter en analys från Dagens Industri. Veckans aktie där. Samtidigt visar färsk statistik att antalet nybilsregistreringar föll kraftigt i november jämfört med november ett år tidigare. Det här enligt branschorganisationen Mobility Sweden. Och det tänkte jag skulle vara lite dagens huvudtema. Dessa motstridiga signaler vi får från både bolag och makro. Vi fick PMI-data på morgonen som var lite svagare, men en KI-barometer i fredags väl, som var hoppingivande. Ja, KI-barometern är hoppingivande, men även den här PMI, även om det var lite lägre så har ju det varit klart över 50 i Sverige under ganska lång tid. Det har sett starkare ut i Sverige än på många andra håll i världen vad gäller inköpschefsindex. Och KI-barometern bara bekräftar den bilden att det ser lite starkare ut. Men det som kanske överraskar mest är ju att, tyckte jag i alla fall, att det var ju, ja men det har vi här på bild tror jag nu. Det är byggsektorn. Att den ju också vänder upp och drivkraft där. Och framförallt om man tittar lite mer i barometern och just på byggsidan så verkar det vara drivet väldigt mycket kring utsikterna för att rekrytera. Och det är ju väldigt hoppingivande. Det kanske hänger ihop med er diskussion tidigare här med om vi ska börja rusta för Ukraina och så vidare. Att det behövs fler bygg. Ja, för det har vi pratat mycket om, att det ska gynna bygg och fastigheter i någon mån också. Konjunkturspaning? Ja, men jag kan tycka att jag analyserar ju makro globalt och det är långt ifrån överallt där det är liksom entydigt var man befinner sig i konjunkturcykeln och vart man är på väg. Men just Sverige tycker jag känns mer liksom tillbaks i skolboken hur det brukar se ut. För att vi hade ju väldigt svag konjunktur under 2022-2023 när liksom köpkraften fullständigt urholkades av höjda räntor och hög inflation. Men nu har vi fått räntesänkningar, vi har fått ledande indikatorer med inköpschefsindex som har börjat vända upp och sen så får vi nu bekräftelse från bättre aktivitet i detaljhandel, bättre BNP-siffror, upprevideringar. Så att det sista liksom, komponenten man skulle vilja se är ju lägre arbetslöshet och den tycker jag förutsättningarna för 2026 finns där. Men så ser det ju verkligen inte ut om man tittar på USA eller Kina eller Europa för den delen. Vi tar Tyskland som exempel. Där är arbetslösheten väldigt låg, men jag tror att skulle man fråga gemene tysk så eller det har vi ju data på i konsumentförtroende, men det är ju ganska deppigt egentligen. Och tittar man på USA där ganska halvljummen, alltså typ ingen tillväxt i industrisektorn. Däremot är det ju bra fart i tjänstesektorn. Så att svårt att dra någon sån här, alltså vi som tittar top-down vill ju gärna ha det här klassiska cykelmönstret, men vi får acceptera att så ser det inte riktigt ut, i alla fall om man tittar globalt. Då. Men Sverige? Ja, och man kan ju lägga till, jag tycker om man då tittar på Sverige, det som jag tycker är lite kanske anmärkningsvärt och som kanske också är lite svår förstått är att nu har vi ju penningpolitisk lättnad, vi kommer få finanspolitisk lättnad och så vidare, inflationen har kommit ner och allting, det är väldigt positivt för den inhemska marknaden och den bör ju då stärkas och gå bra. Men det som ju borde gå lite sämre, det är ju exportindustrin. Vi har haft kronan som motvind samtidigt som vi har vår största handelspartner Tyskland som du precis refererar till som det går otroligt svagt i. Och sen har vi tullarna i USA och så vidare. Och det måste jag säga, det imponerar mig i alla fall i den statistiken som har presenterats att vi har ett så starkt exportläge. Så att du har ett positivt bidrag från nettoexporten, vilket ju tycker jag också är positivt. Om vi kan fortsätta hålla i det. Jag tycker det är fascinerande, för det känns ju ändå inte som att siffrorna helt går ihop, eller vad man ska säga. Om vi har den här lite grumligare bilden då från Tyskland och ändå lite USA också, men vi har exportföretagen som då går hyfsat bra. Kan de fortsätta gå bra om den grumliga bilden består i de här andra länderna, eller är det egentligen en bättre situation än vad datan just nu därifrån visar? Alltså, för att man ska få ihop bilden.
Ja, men om vi ska ha rätt i våra utsagor, då behöver vi nog få se lite bättre aktivitet i framförallt Tyskland. Det är ju väldigt viktigt. Men klart, Europa är större än bara Tyskland och Frankrike, utan det är ju faktiskt länder som Italien och Spanien har ju faktiskt varit ganska starkt. Men klart, Tyskland, där blir det ju mer verkstad som brukar gynna specifikt Stockholmsbörsen då, så att det är klart vi behöver se lite ljusglimtar där. Och det som är bekymmersamt tycker jag med Europa, och jag tror att det var EU-kommissionen också hade sin senaste prognos, där ser man ju att om man tittar på hela EU så blir det inte så mycket positivt bidrag från finanspolitiska stimulanser, vilket vi ju alla pratar om. Men det ska byggas nu infrastruktur och det är energiförsörjning och så vidare. Att du kommer att ha en ganska kraftig finanspolitisk stimulans, precis som vi kommer att få se i USA med The Big Beautiful Bill nästa år, eller i Sverige för den delen. Och det blir man ju lite mer bekymrad över, att det ser lite spretigt ut. Men okej, Tyskland har ju faktiskt positivt bidrag förhoppningsvis till BNP av finanspolitisk stimulans. Men det låter ändå som ni båda tror att det kommer, för du nämnde svenska cykliska småbolag som kryddar din portfölj, och du nämnde ju 30% svenska aktier, vilket kräver någon slags global uppväxling, i alla fall lite grann. Ja, och sen så ser jag också att Sverige har laggat efter lite grann alltså i index. Det är det att vi kanske som i alla fall om du är en retail-investerare, en vanlig fondinvesterare, och då har du ju fått väldigt svag avkastning i år på grund av dollarförsvagning framför allt i dina globala portföljer. Och då tycker du att den svenska börsen har gått jättebra, eller mina svenska placeringar har gått jättebra. Men om du tittar i lokal valuta så har ju svenska börsen varit en av de sämre. Då har både Europa och USA med flera andra emerging markets har ju kommit tillbaka också. Har ju gått mycket, mycket starkare. Så jag tycker att det finns lite catch-up-effekt fortfarande för svenska aktier. Och sen ja, det är väl framförallt det jag ser framför mig. Och sen också att det är en bra diversifiering om man nu ska sprida sina risker. Om man har globalt så vet vi att vi får väldigt mycket Magnificent Seven, tech och så vidare. Och där är jag kanske lite sån att då har jag det som en hedge, det här svenska portföljen, mot Magnificent Seven. Sen är jag inte jätteorolig för, jag tror att jag är inte expert på AI och de här bolagen, men jag utgår lite mer utgår ifrån resonemanget fear of missing out, så att hellre vara investerad där än att stå utanför. Ska vi titta på de trånga tradesen? Vi har ju lite av ett AI-tema i varje börslunch numera. Och den här tog Marie från Bank of America-enkäten, alltså vilka trades eller vilka positioneringar man tycker är mest överbefolkade, de mest populära positionerna. Vid olika tidpunkter när man då har mättar. Och frågan låter tolka som att många är inne i Magnificent Seven är inte avskräckande utan tilldragande, eftersom FOMO är en stark drivkraft. Jag tror att det är det. Och sen har väl igen överraskat positivt. Alla har ju varit lite bekymrade och osäkra kring uthålligheten och värderingarna. Och sen har det ju kommit, sen de här mätningarna så har det ju kommit kvartalsrapporter, och så har de ju återigen bevisat att man levererar vinster. Och då har ju man återigen liksom klivit in på tåget, och det är klart att då ligger väldigt många tungt där. Är det dit eller därifrån, Erik? Nej, men vi försöker ju, alltså vi är inte helt borta från det, men vi försöker prioritera andra delar, kanske andra också lite mer stockpicking-mässigt, att AI-temat kanske fortfarande lever, men är det just Nvidia man ska äga, finns det andra chiptillverkare, alltså mer åt det hållet. Men det som är ganska intressant det är ju att även fast Nvidia då hade en väldigt stark rapport och uppenbarligen så finns ju investerarna där, så orkar inte kurserna riktigt lyfta. Och det är liksom, det här tycker jag är en varningssignal. Alltså, på samma sätt som att Novo Nordisk var ju en jätteälskad aktie. Som fortfarande är ett jättebra välskött företag, men där liksom kurserna inte orkar vidare. Så att jag tror ju att om man kollar på Mag7 till exempel, så har ju Google är ju den som har presterat bäst senaste tiden, medan de andra har fallit undan. Så att det är möjligt att vi inte ser, alltså det här med diskussion bubbla eller inte, det finns
tendenser där. Ja, men min bedömning här och nu, det är väl att vi kanske kan se någon rotation. Alltså inte liksom hela temat bara raseras här och nu då, men att det finns de högst värderade bolagen. Det kanske inte där man ska vara, där det har best risk-reward. Vi hade en bild i förra veckan som jag tyckte var lite spännande på det, som visade just diskrepansen mellan Google-klustret vad gäller AI och OpenAI-klustret. Och att det är just OpenAI-klustret som verkligen har laggat efter. Och det är spännande att se hur det utvecklar sig framöver, tycker jag. Ja, men catch-up-effekten där, absolut, den tycker jag verkar rimlig. Håller med. Vi har tyvärr gjort slut på all vår catch-up i form av programtid. 20 minuter går fort när man sitter med Marie Giertz och Erik Nilsson här i Börslunchstudion. Lyckligtvis så kommer det nya program även den 2, 3, 4 december och så vidare in i evinnerligheten. Tack för oss. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.